Man ska på ett med CTS-gevär. Och det är min gamla barndomsvän Claes Karlby som filmar. Han har varit med här uppe idag och vill känna på det här och kasta naturspöt. Och här på detta CTS 10-fotan klass 2-3, som jag har sagt förut, 2-3 säger ingenting. Det har en grainvikt på mellan 13 och 22 gram. Här har jag nu en OPST-lina som väger 250 grain, som jag fick för ett tag sedan. Och på detta spöt var den ju, som jag misstänkte, helt sagolik att kasta med. Lätt och fint för mina händer. Nu ser jag handledsskyddena här. Och det är ju så att i motsvarande lina i samma vikt fast längre, den upplever jag som tyngre, alltså hela tiden. Så det är den korta linan som gör det lätt för mig. Och den utför ju alla mina det jag vill att det ska utföra. Det är Terry Pook exempelvis här. Kastar underbart fint. Och till den har jag nu kopplat en laser också från OPST. En 25-tons laser, skjutlina. Mjuk och fin. Även nu, idag är det rätt så varmt, men även nu när vattnet börjar bli kallt så är den väldigt fin. Och som sagt var, det kastar sagolikt fint. Och utför det jag vill att den ska göra. Jag kan köra lite på backhandsidan också här. Den är så jävla trevlig för man. Den nästan. En del säger att nackdelen är att stå och dra hem massa skjutlina. Men killarna har varit i Kanada och fattat grejen att de piskar ju hem flugan då. Genom det att de får stå och synta hem sig så fiskar ju flugan. Istället för att ha kanske 10 meter skjutlina som det bara är några drag. Och så är den pärlpiskad, va? Så här och den är ju alltså gjord för de här trånga älvarna, trånga platser att stå på då, va? Men så fruktansvärt lätt att kasta för mig då. Hade jag haft friska händer kunde jag ju kanske haft en annan lina, men det här var en höjdare. En riktig innovation, tycker jag. Och man ser idag då hur allt fler fabrikanter har hakat på den här trenden med kortare liner då. För de upptäcker ju att de tjänar mera pengar, för den kostar nästan lika mycket som en lång lina. Eller en vanlig Scandiklump då, va? Så de tjänar mer pengar på denna då. Så då vill de vara med också när tåget går här då. Och man ser mig, jag har fått lite frågor på Facebook ibland här vad som menas med flugfiske. En del tycker att en kort lina, här är inte flugfiske. Men om jag tittar på Janne Lybeck som är här borta nu. Han kastar med sina långa karronlinor och 15 fot spö. Och så anser man det som flugfiske. Men för mig är definitionen på flugfiske är att så länge linan är kastvikten så är det flugfiske. Sen om den är 5 meter eller som Janne har det är 22 meter, det spelar ingen roll. Men så länge vi har linan som ska flytta flugan ut i vattnet så är det flugfiske för mig i alla fall då. Så att det här var en riktig höjdare. Så nu Claes, nu går vi på oss en kopp kaffe. Klart slut, Bent. Bra. Tack för lektionen. Tack.